Det är så här att våran syster, hon blandar ibland franska och norska, men det klarar vi oss. Ok. Merci beaucoup Tack så pour mycket. l'invitation. Tack så mycket för inbjudan. Vraiment, c'est une très grande joie de vous voir, vous tous. Det är en stor glädje att kunna se er alla. J'ai déjà été ici à plusieurs reprises, mais ça fait 2 ans qu'on ne s'est pas rencontrés, alors c'est une très grande joie d'être ici. Jag har varit här i många tillfällen, men 2 år har jag inte varit här. Men nu det är en stor glädje att kunna vara mitt ibland er. Mon nom c'est Honorate Mwanzi, c'est pas Bibianka. Yeah, c'est Honorate Mwanzi. Honorate Mwanzi är mitt namn. Je suis née au Congo, je suis arrivée en Norvège depuis l'année 2000. Jag är född i Kongo och kom till Norge 2000. Et quand notre sœur de notre parlement parlait, je me suis sentie directement concernée parce que je suis née à Bukavu, j'ai grandi à Bukavu, j'ai vécu cette guerre, j'ai expérimenté les choses auxquelles vous faites allusion. När vår syster från hemlandet pratade, jag kände att den gick rakt in i mitt hjärta för att jag har bott i Bukavu, jag kommer från Bukavu, jag har ju varit med om vissa saker. Jag kände direkt att det berörde mig. Je suis mère de 7 enfants. Jag är mamma till 7 barn. Et pour le moment, je travaille, je suis secrétaire générale d'un réseau d'ONG. Nu jobbar jag som sekreterare för en ONG. Et nous avons notre focus sur la politique sociale de l'État-providence, donc nous travaillons en Norvège et en Europe. Vi jobbar ju här i Europa. Et donc si je suis ici aujourd'hui, c'est avec le chapeau de Bibianka. Jag är här idag med hat av Bibi Amuka. Qui est une organisation des femmes. Det är en kvinnors organisation. Et Bibianka, ça signifie femme réveille-toi. Bibi Amuka vill säga kvinna vakna upp. Donc, je ne vais pas entrer dans les détails, vous comprenez vous-même quand on dit femme réveille-toi, c'est que ça signifie. Jag vill inte gå in i detaljer, men när man talar om att kvinna ska ju vakna upp, ni förstår själva vad det vill säga. On m'a demandé de parler du rôle de la femme africaine de la diaspora et de sa contribution dans le développement de l'Afrique. De sa till mig att kunna tala om diasporas kvinnor, utveckling i diaspora. C'est un sujet très vaste. Det är en tema som är väldigt stor, très compliqué, väldigt komplicerad. Et je ne suis pas représentative de la diaspora. Jag representerar inte diaspora. Donc je peux parler à partir de mon expérience. Jag kan tala från min erfarenhet. Et aussi à partir de récits que je reçois avec les autres femmes qui me contactent. Och sen tala också utifrån de kvinnor som kontaktar mig. Yeah. Et j'ai essayé de lire un peu. Il existe beaucoup d'écrits sur le rôle de la diaspora. Jag har ju försökt att läsa och bläddra lite när det gäller rollen av diaspora kvinnor. Le rôle que la diaspora joue dans le développement économique et dans la contribution de la promotion de la paix. Den rollen som diaspora som bidrag i utveckling och i trygghet. Et le rôle que la diaspora peut jouer dans les enjeux politiques. Och den rollen som diaspora spelar i politisk. Donc si vous voyez, je n'ai pas voulu faire de distinction entre l'homme et la femme dans mon introduction parce que la diaspora, nous avons tous une responsabilité et nous avons tous un rôle à jouer. Jag vill inte skilja för en man och kvinna för att i diaspora var och en har ett ansvar och en roll att spela. Et nous devons savoir que quand on parle des femmes, nous sommes ici, il y a plusieurs femmes, nous ne sommes pas un groupe. När man talar om kvinnor här, det är många kvinnor, vi är inte bara en grupp.
Et nous sommes différentes, nous avons des défis communs, certainement. Vi har ju olika, vi kvinnor är olika med On a des défis communs, samma utfordringar. Samma utmaning. Ja. Mais il y a, par exemple, quand nous venons ici en Europe, il y a certaines femmes qui sont nées, elles ont grandi dans les camps de réfugiés. Det finns kvinnor som är Nées et ont grandi dans les camps de réfugiés. de är född och uppväxt i flyktingläger. Il y a d'autres femmes qui sont venues parce qu'elles ont rejoint leur mari. Det finns vissa kvinnor som har kommit hit för familjeanknytning. Il y a des femmes qui sont venues parce que bon, elles ont fui la guerre, elles ont été violées. Donc nous avons tous un bagage. Det är en del som har flytt kriget, har kommit hit, en del har blivit våldtagna och kommit hit och var och en har sin bagage. Et l'Afrique n'est pas un pays. Och Afrika är inte ett Vous land. savez, je vais vous dire une chose qui m'amuse beaucoup. Souvent quand on cause avec les gens ici en Europe, Jag ska säga en rolig grej till er när vi pratar med människor här i Europa. ils vous disent, ok, qu'est-ce que vous aimez manger là chez vous en Afrique? De frågar, vad har du ätit hos er i Afrika? Je ne sais même pas répondre qu'est-ce que nous aimons manger chez nous au Congo, parce que le Congo est très grand. Jag har svårt att kunna svara på den frågan för att jag vet inte vad vi älskar att äta i Kongo, för att Kongo är ett stort land. Il y a différentes tribus, il y a différentes régions, il y a différentes cultures et on a Många olika différentes kulturer, préférences. vi har olika sed, vi har olika del av landet, olika språk. Et donc, qu'à cela ne tienne, nous sommes des femmes et pour moi, je ne fais pas de distinction entre... Je ne dis pas une femme, c'est une mère qui a des enfants. Je vois nos jeunes filles qui sont nées ici, il y a celles qui sont venues. Je les mets toutes dans cette catégorie. Nous sommes des femmes maintenant ici dans la diaspora. För mig att kunna skilja, jag skiljer inte på kvinnor, att det är en mamma som har barn, nej. Även våra unga kvinnor som är födda här, jag kallar dem som kvinnor. Et quand nous venons, bon, il y a des femmes en Suède, maintenant nous sommes en Suède, moi je suis en Norvège, il y a celles qui vivent en Hollande. Nous vivons dans différents pays et nous rencontrons des défis différents et nous avons des opportunités différentes selon les pays dans lesquels nous vivons. Vi kvinnor, vi lever i olika länder, vi har ju olika utmaningar och vi har olika förutsättningar. Alors, notre rôle c'est quoi? Vad är våran roll? Parce que nous venons dans un pays qui n'est pas le nôtre. Vi bor i ett land som är inte vår. Mais nous pouvons choisir ce pays comme le nôtre. Vi kan välja att det här landet ska tillhöra oss. Comme moi par exemple aujourd'hui, quand je ne me présente pas, je ne dis pas Honorate, je suis congolaise. Honorate, je suis norvégienne. När jag presenterar mig, jag säger mitt namn är Honorat, jag är från Norge. Jag säger inte att jag är från Kongo. Mais si je vais aller plus loin, je vais dire je suis originaire du Congo. Om jag går långt, då säger jag att jag är ursprungen från Kongo. Ce n'est pas une façon de refuser mes origines congolaises, mais pour moi c'est une richesse parce que j'ai cette partie du Congo, j'ai cette partie de la Norvège et je me sens fière comme ça. Det är inte ett sätt att kunna näcka mina rättigheter, men det är en stolthet att kunna känna att jag tillhör Kongo och jag tillhör Norge. Alors, ce que je voudrais dire aujourd'hui au sujet de notre rôle, Det jag vill säga idag om våran roll, nous devons commencer par saisir les opportunités que les pays d'accueil nous offrent. det vi ska börja med är att kunna ta tag för de här möjligheterna som den här välkomnande land ger oss. Apprenons la langue. Lära oss språket. S'il y a la possibilité d'aller continuer nos études, faisons-le. Om det finns möjlighet att kunna fortsätta med studier, gör det. Encourageons nos enfants à étudier, à aller le plus loin possible. Uppmuntra våra barn att studera,
gå så långt som möjligt. Il faut éviter souvent ce langage-là de dire, tu vois, chez nous au Congo, chez nous au Sénégal, chez nous en Somalie, on fait ça. Undvik det här språket hos oss i Kongo, hos oss i Senegal, hos oss här och där. Vi gör si och så. Si c'est quelque chose de positif, il faut choisir ça et essayer de le transférer dans la vie de tes enfants et dans ta vie pour continuer ta nouvelle vie dans ce pays. Om det är ett positivt ting, ta fram den och sätt in den i dina barn och bär den fram i det nya livet, i det nya landet. Donc nous devons commencer par nous développer nous-mêmes. Vi ska ju börja med att utveckla oss själva. Choisir un réseau qui nous est bénéfique. Att välja någon länk som ger oss möjlighet. Je ne suis pas obligée de côtoyer tout le temps les gens originaires du Congo si je sens que c'est un poids pour moi. Om jag inte är tvungen att tillbringa min tid med kongoleser, om jag känner att det Si c'est pas bon pour moi. om det känns otrygg. Mais je voudrais continuer à côtoyer mes frères et sœurs du Congo parce que je me dis, on peut faire quelque chose ensemble. Jag fortsätter att kunna träffa mina kongolesiska syskon med tanke att vi kan göra någonting tillsammans. Quelque chose de positif. Det är en positiv grej. Pas de distraction. Inte distraktion. Et quand, ce que moi j'ai appris quand je suis arrivée en Norvège, Jag har lärt mig någonting när jag kom till Norge. j'avais 2 enfants et j'ai eu 5. Jag hade 2 barn och jag fick ju 5. Il faut sortir. Går ut. Il faut s'intéresser dans le bénévolat. Att kunna intressera dig i den frivilliga rörelse. Quand j'étais à Bukavu, je travaillais à Oxfam När jag var i Bukavu då jobbade jag i Oxfam. et je finançais les projets. Det är jag som finansierade projektet. Et quand vous financez le projet, il y avait toujours un poste ce qu'on appelait per diem. Il y avait un poste devant nous, Motepetale Penger. Yeah. Ça signifie que quand vous invitez les gens à une réunion, När ni kallade folk till möte, vous leur payez le transport, ni betalar ju deras payez à transport, manger ni betalar mat et vous leur donnez un peu d'argent. och sen ger de On arvode. appelle ça per diem. Och sen man kallar den för per Et diem, c'est arvode. comme ça que l'Europe nous finance. Det är så Europa finansierar oss. Maintenant, je suis arrivée en Europe. När jag kom till Europa Quand il y a une réunion intéressante, och när det finns ett intressant möte, je dois payer mon argent. jag ska ju betala själv, betala min transport Je själv. dois chercher quelqu'un qui va s'occuper de mes enfants, je paye. Jag ska ju leta efter någon som ska sitta barnvakt åt mina barn. Parce que j'ai Jag betalar. besoin de cette connaissance-là. För att jag behöver den här kunskapen. Et c'est ça que nous devons commencer à dire à nos frères et sœurs. Det är det vi ska ju tala till våra syskon och bröder, afrikanska syskon och bröder. Nous devons avoir un objectif dans la vie. Vi ska ha ett mål i livet. Il ne faut pas seulement dire maintenant je suis arrivé, je vais travailler, j'ai envoyé l'argent lundi, je vais envoyer l'argent mardi. Certainement, je ne peux pas laisser ma mère en train de mourir, de crever de faim sans envoyer l'argent. Mais ce n'est pas l'objectif de ma vie. Det är inte så att jag har kommit hit, jag ska jobba, skicka pengar måndag och sen skicka pengar jämt och ständigt. Det är inte ett mål av mitt liv. Hjälpa min mamma som är sjuk, okej, det är bra. Donc pour résumer, je voudrais dire que nous devons faire un effort pour trouver notre place dans cette société européenne. För att kunna avsluta, jag vill säga att vi ska anstränga oss för att hitta våran plats i Europa. Personne ne va te laisser sa place. Ingen kommer att lämna sin plats åt dig. Tu dois arracher. Det måste du ta den med styrka, man får säga Et så. donc, pour que le thème soit complet, parce qu'on m'a dit de connecter ça sur l'Afrique, nos origines, För att temat ska vara komplett, jag ska anknyta den till Afrika, våran rötter. c'est-à-dire que si moi-même j'ai déjà construit, je suis forte, j'ai des choses à donner, j'ai appris, maintenant je me dis, je ne peux pas garder ça pour moi-même, j'ai quand même des racines. Om jag har lärt mig saker, jag känner ju nog stark och jag har ju rötter,
qu'est-ce que je peux donner? Par exemple, considérant tous les problèmes dont vous avez parlé ici. Vad är det jag kan ge er? Att kunna se all problem som Nous avons une responsabilité. vi har ett ansvar. Et il ne s'agit pas seulement de l'argent. Det är inte bara pengar. Nous devons porter à la connaissance du monde ces problèmes-là. Vi ska ge våran kännedom till världen. Nous devons venir avec des propositions, des solutions. Qu'est-ce que nous pensons? Vi ska komma med förslag. Vad är det vi tänker? Et nous devons faire un effort pour collaborer avec nos pays. Le Congo, le Rwanda, le Sénégal, l'Éthiopie. Vi ska ju försöka och anstränga oss att kunna samarbeta med våra länder. Mais là aussi, il y a un défi parce que nos pays africains sont différents. Il y a des pays qui donnent des opportunités à la diaspora et leur donnent des garanties et la sécurité pour contribuer. Det finns utmaningar. Det finns vissa länder som ger garanti, som ger trygghet till diaspora för att kunna bidra. Et j'espère que vous serez notre ambassadrice. Och jag tror att du kommer att vara en Quand vous rentrez chez nous au Congo, när ni åker tillbaka till Kongo, dites qu'il y a des Congolais que j'ai rencontrés en Scandinavie. säg att det finns Kongo som jag mött i Skandinavien. Et ces Congolais voudraient contribuer pour le développement de leur pays. Och de här kongoleser vill bidra i utveckling av deras land. Et pour moi, développement, ça peut être économique, ça peut être échange d'expérience, ça peut être dans le transfert de connaissances. För mig utveckling, det kan vara finansiellt, det kan vara att kunna utbyta referenser och med mera. Mais donnez-nous cette occasion. Men ge oss den här möjligheten. Parce que quelque part là, je sens que les choses bloquent. Jag kan känna att det är stopp någonstans. Ok, donc moi je ne peux qu'encourager mes frères et sœurs ici Jag kan présents bara uppmuntra mina syskon här de dire que nous devons saisir les opportunités att vi ska ta tag i möjligheter, et puis les utiliser pour donner quelque chose en retour. att använda dem och ge någonting Et tillbaka. en retour, d'abord dans le milieu le plus proche où tu vis, Att ge tillbaka i den miljön, i den närmaste miljön som du lever. et après nous pouvons penser ce que aussi nous pouvons donner dans nos pays Och sen d'origine. tänk för att kunna ge till våran länder, ursprunglig länder. Je crois que je ne vais pas beaucoup parler, je vais m'arrêter là-bas. Jag tror jag ska avsluta här. Est-ce que si j'ai 2 minutes encore, j'ai envie de lire un poème que j'avais écrit il y a 5 ans. Jag kan läsa någon Parce que j'ai comme poesi l'impression qu'il est toujours d'actualité, mais il est en norvégien. som jag skrivit sedan jag var i 5 C'est år. l'occasion de la journée de la femme, parce que je me dis c'est en principe la journée de la commémoration des droits de la femme. Den här skrev jag för att kunna Et moi je me dis tous les jours, tous les 365 jours, 366 sont mes jours. 365-366 dagar är mina dagar. Mais nous ne pouvons pas oublier le 8 mars parce qu'il y a beaucoup de femmes qui ont offert de leur vie pour que moi je puisse me tenir ici devant vous. Vi kan inte glömma den 8 mars. Det är många kvinnor som har offrat deras liv för att jag ska ställa mig här framför er. Alors je vais lire mon poème. Jag ska läsa min dikt. Voor en du är i världen. Je peux dire en norvégien. Du som är världen. Ja. Oavsett, quel que soit où tu es dans le monde. Var du än befinner dig i världen. Till dig som knappt tränger en kvinnedag och till dig som kämpar för likelön, för likt arbete. För dig som kämpar för kvinnors likhet och för dig som kämpar för lika arbetstid. Dig som är flink till att siffra när du blir upprörd över orättfärdighet. För dig som har flit och är upprörd för rättfärdighet. Till dig som är självständig och får rum till att bestämma. För dig som är självständig och har rätt att bestämma. Jag hejar på dig. Och
Jag uppmuntrar dig. och är glad på dina vägar. Jag är glad för dina vägar. För du är bäst och du förtjänar det bäst. För att du är bäst och du får känna bäst. Men husk Men hur? att många kvinnor har stått på. Man och många kvinnor har stått på. De har ridit vägen för din frihet. Jag har lidit för din frihet. Till dig som blir banket upp och till dig som bränns i leverne. För dig det blir en bankdag och för dig som lever. Dig som bränns i leverne, det är personer som De som dödar och lever. Ja. Till dig som blir giftet bort med tvång och till dig som tvingas till prostitution. Till dig som tvingas att giftas bort och till dig som tvingas att prostituera sig. Till dig som icke har någon dröm för framtiden och till dig som icke vet att framtiden finns. För dig som inte har dröm för framtiden och för dig som inte vet vad framtiden finns. Till dig som blir utsatt för sexuell övergrepp. Till dig som är utsatt för sexuell övergrepp. Till dig som icke har någon lön. Till dig som inte har någon lön. Och till dig som tvingas ut av hemmet ditt på grund av krig. Och till dig som tvingar att stanna hemma, fly hemma på grund av krig. Detta ska icke ske dig. Det ska icke. Och den ska inte ske. Men hur ska det finnas hopp? Hur ska det finnas hopp? Utan att vara expert. Ut i varje expert. Jag är heldig. Jag är heldig. Jag är helig. Som har fått uppleva något av bägge delar. Jag har fått uppleva både av bägge delarna. Jag är tacknämlig för att uppleva hur långt likestilling har kommit här i Europa och i Norden. Jag är tacksam för att kunna komma hit som en flykting här i Norge. Men detta utgör en liten del av hela världen. Och den är en del av livet och hela världen. Och vår frihet är inte reell när andra kvinnor blir satt på sidolinjen. Vår frihet är inte reell, den är inte äkta. Vår frihet är inte reell och känner sig för dem som sitter på andra sidan linjen. I vår närområde eller i andra delar av världen. Eller sitter på andra sidan eller andra delen av världen. Vi må vakna upp för vi är i samma båt. Det är bra att vakna för vi vaknar i samma båt. När du befinner dig på översta trin av trappan, där uppe, på kongestolen kanske. Du som befinner dig där uppe. Husk att hålla ut handen till den som är på bunnen. Hur ska jag kunna hålla honom? Sträcka honom till den som ligger där nere. Hur ska jag sträcka honom till den som ligger där nere? För du vill vara stark och fri när de som står vid bunnen står vid din sida. Jag vill att du ska vara stark och stå vid din sida. Tusen. Tack så jättemycket.